och välkomna till en galen rankningsvideo. Jag kommer nog lida mer idag än jag någonsin lidit i en rankningsvideo. Jag har panik. Jag har fullständig panik. Jag är så jävla ont. Så, woho! Där jag ska ranka alla bulldacknudlar som finns. Ja precis, bulldacknudlar är snabbnudlar som på senaste tiden gått lite virala på bland annat TikTok för att de ska vara så goda och krämiga. Men framförallt utmärker de sig för att de ska vara väldigt starka. Och nu är det så att alla de här nudlarna befinner sig faktiskt på Scoville-skalan. Scoville-skalan är en metod för att mäta hetta på olika saker. Oftast används den för att mäta hetta på olika typer av chilis eller starka såser. Så befinner sig något på Scoville-skalan är det alltså starkt. Och alla bulldacknudlar finns här. Och den mildaste ligger på 1920 Scoville. Och den som är allra starkast ligger på hisnande 13 200 Scoville. Och i den här videon har jag köpt alla bulldacknudlar som finns. Och jag ska äta en nudel åt gången och ranka den utifrån hur god den är. Och i slutet kommer vi få fram en rankning på alla de här nudlarna och få se vilken smak som är den allra bästa. Jag tänker att det är bara en obligering. Obligation. Obligation heter det så på svenska. Jag tycker att jag är obligerad till att ranka det här. Så att om ni smakar de här starka nudlarna så kommer ni i alla fall få den godaste nudeln. Även fast ni såklart kommer bränna munnen av er på vägen. Jag har faktiskt redan ätit många av de här nudlarna med toner. När vi gjorde en video och försökte ta sig igenom alla de här nudlarna, då klarade inte jag hela vägen. Och jag rankade inte dem då, utan då var det bara endast en liksom hetta utmaning. Men idag tänkte jag försöka ranka allt så att ni får koll på vad som är bäst och sämst. Och jag ska faktiskt göra en ny attempt att klara det här. Plus att sen den videon så har det kommit ut en spicy gånger 3. Förut slutade det med gånger 2. Så att ja, den här videon är en lite större utmaning och jag är livrädd. Men tur i alla fall att jag ska få dela denna skräck med någon annan. För jag tänker att det är kul att se liksom flera lida. Eller framförallt tänker jag också så att ni inte tror att jag bara är en drama queen som bara ah, det är så starkt när det kanske inte är det. Så har jag bjudit in en annan person som ska vara med mig i videon tills hon inte klarar mer. Min flickvän Elvira! Det var länge sedan du var med i en video så här sittande känner jag. Du har bara fått vara med lite i bakgrunden. Men idag har jag bjudit in dig för att lida vid min sida. Hur känns det här? Skitbra. Det gör det? Ja, jag är jättehungrig alltså. Jag tänker så här, du hänger kvar i videon tills du inte orkar längre. Jag kommer smaka, sen får vi se. Ja, du kanske drar efter första. Men ska vi kanske dra igång det här? Ja, jävla tack. Då drar vi iväg. Fy fan! Vill att jag tar med det? Nej. Den första nudeln vi ska äta är den här Hot Chicken Flavor Ramen och denna har smak av jajang. Förlåt för mitt uttal. Det är i alla fall Korean Black Bean Sauce. I denna får man torkade grönsaker och den starka såsen och den här nudeln ligger på 1920 Scoville. Och innan vi drar igång så vill jag säga att för att klara en omgång så måste du äta upp allting i skålen. Och du får inte dricka vatten förrän du har avslutat hela skålen. Oj då. Så att om du inte klarar det och måste dricka vatten under tiden, då har du liksom förlorat, då har du tappat ut. Jaha, men då kommer jag tappa ut direkt. Oj, det... Okej, skål! Då kör vi! Skål. Vad goda! Det är ju starkt. Det är verkligen starkt direkt. Det är bara att köra. Åh, jävlar! Åh, jävlar. Hur känner du för den här? Den är stark. Jag dör om du täppar ut på den första. Men den är stark. Min skål är tom. Första nivån avklarad. Inte min. Hur känns det att få se mig dricka vatten? Du har jättelite kvar. Det är typ en tugga kvar så har du klarat nivån. Det går inte. Du kommer klara det här! Få upp lite nudlar så har du klarat det. Kom igen Elvira! Kom igen Elvira! Nej! Nej, jag är klar.
Det är bara sås här nu. Ja, jag skulle säga att det där är godkänt. Du klarar det! Wow! Fan vad duktig! Vad imponerande! Och jag måste säga att det här var jättegod smak. Black bean-såsen var, alltså den var så god så här. Det är starkt, men det är också sött. Och det var bara väldigt god smak tyckte jag. Vad tycker du? Det var gott alltså. Jag tänker att man... Oh shit alltså. Jag tänker att man liksom brukar... Vad är det du försöker säga? Och det är inte normalt att äta så här starka nudlar. Nej, det är det inte. Jag skulle typ säga att de hamnar ganska högt om man rankar dem. Mm. Alltså de hamnar, om det här är liksom bäst och det här är sämst. Jag skulle säga att de hamnar liksom typ här på smak. Ja, jag tycker också det. Och ändå rimlig hetta. Det är ju absolut smärtsamt. Men jag tänker om man blandar med lite grädde, lite ost. Då hade det här varit rimlig styrka. Är du redo för nästa nivå? Nästa nudelsmak är hot chicken flavor ramen, men denna gång med smak av ost. Så man får ett ostpulver och den här starka såsen som man ska blanda ihop. Och nu hoppar vi upp 400 scoville. Den här ligger på 2323 scoville. Ska vi köra nu eller? Ja, vi kör. Oj, var den här lättare? Ja. Oj, den växer. I alla fall för mig, kände jag nu. Och satan vad de bara kom. Känner du att de kickar in nu? Jag fick ont här i bröstet. Och satan i gatan. Kan man dö här? Jag tror faktiskt inte det. Inte på den här nivån. Det här börjar göra ont. Jag tror inte det här är bra. Så. Jag är klar. Är det här godkänt? Är det godkänt? Du svarar inte. Jag säger att det är godkänt. Skål. Det kommer klara det här. Det går liksom inte min kropp ser emot. Du har klarat det. Du har klarat det. Woo! Känner du att den här bara blir större och större? Den här gör så jävla ont i efterstyrka. Det där är inte bra. Var ska du? Hur känns det? Hur mår du? Jag ger upp. Men hur känns det? Jag ger upp. Men du får ju upp, du får ju upp. Ja, det är en lidande kvinna som sitter här bredvid mig. Jag vill inte komma med. Det här är ingen rankningsvideo. Det är ju tyvärr det för min del. Det är plågeri. Alltså det är jättestarkt och jag vet inte hur jag ska göra för att få det mindre starkt i min mun nu. Ja, medan du kämpar på där så tänker jag att jag rankar ostnudlarna. Och de här tyckte jag var väldigt goda. Det är god ostsmak tycker jag. Den är lite så här artificiell. Men det tänker jag kanske inte är så konstigt när man får liksom lite ostpulver som ska agera ost. Men den är artificiell. Vad sa du? Men den är artificiell. Ja, den är artificiell helt enkelt. Jag tycker att nudlarna innan var snäppet godare dock. Ja, jag tycker typ inte ostsmak och nudlar är så gott. Så jag skulle nog placera dem lite längre ner. Ja, men kanske om vi placerar dem... I mitten här. Ja, i mitten. Tack för att du ville vara med. Du är en jävla kingen. Ja, jag mår dåligt alltså. Det gör lika ont när den kommer ut. Så var beredd på det imorgon. Men jag vill inte veta. Näst ut ska vi testa hot chicken flavor ramen med smak av carbonara. Och till den här får man också ett pulver med carbonara smak och så får man den här starka såsen. Denna nudel ligger på 2600 scoville. Hej och välkomna till nästa nudel och jag har en ny gäst! En otippad och oväntad gäst. Jag liksom, när jag avslutade förra nudeln så visste inte jag att du skulle sitta här nu. Och då avslutade jag förra nudeln för 10 sekunder sedan. Jag sitter här med Konrad! Konrad har också ett kontor här på kontoret. Det lät ju. Och nu informerade du mig om att du tydligen är asbra på hetta. Jag borde inte sagt det, känner jag. Skjuter mig lite i foten, men jag har käkat harakiri-korven. Ja, så då borde det här smaka som drömmar bara typ. Vi får se, vi får se. Okej, skål för carbonara-nudlarna. Ja. Oj, varför är de inte starka alls typ? Va? Skämtar du? Oh. Va? Är det sant? Det här var ju helt otroligt, tackar jag. Och jag har bränt bort mina smaklökar tror du?
För jag tycker de här känns jättemilda. Eller de smakar inget alls. Eller va? Vad är det för fel på dig? Förra kategorin var starkare eller kändes mer liksom intensiv. Den här är ganska så här lite mysig. Alltså när man väl har fått in det eller så här, så lägger den sig bra. Det är inte så att det blir för överväldigande eller någonting. Nej. Den är ganska chill liksom. Men jag blir typ impad av mig själv att jag inte känner att det känns farligt. Du är strong. Tack. Och det skulle man inte kunna tro. Du är professionell styrkeätare. Men jag är typ det, och det ser ut som att jag klarar så himla lite när man tittar på mig. Då tror man att jag tycker att så här, Thai sweet chili sås är starkt. Ja, men jag kan nog se att folk visst, tror det om dig. Visst, jag förstår att man tror det, men så ser man den här videon. Döm inte Bea, för hon har en power i sig alltså. Ja, klar. Du är också klar, visar inte aldrig, eller annars kanske man inte tror dig. Ja, just det, kanske inte syns, jag bara sitter här och... Färdigheterna! Och den här var fan enkel alltså. Den är stark ska jag säga, men det är inte så här, det är inte galet ska jag säga. Nej, tycker inte jag heller. Och smaken är så här krämig och god. Jag tycker också den, det känns som den saknar någonting. Det känns så här, den är väldigt krämig bara. Ja. Men den har liksom ingen liksom någon sälta hade jag velat ha. Ja, det håller jag faktiskt med i. Lite salt på det här så hade det varit 100%. Ja, lite soja eller någonting. Om det här är bäst och det här är sämst, vart sätter du de här? Den är här liksom. Ja, jo, men jag skulle också kunna sätta den här. Jag sätter den mellan bönorna och osten. Och jag tror nog att du skulle ha med. Även fast du inte har hunnit smaka dem. Hot chicken flavor ramen med smak av curry är nästa nudelsmak. Här får man lite grönsaker att lägga i nudelvattnet. Och den starka såsen har smak av curry. Och nu ökar vi rejält. Nu är vi uppe i 3810 Scoville. Skål Konrad. Skål, mental skål. God. Ska den vara stark? Ja, den ska vara på 3800. Upplever du någon hetta just nu? Nej, faktiskt inte. Eller ja. Jag känner typ ingenting. Jag tycker det här var mycket mildare än den förra. Vad? Tycker du? Eller i och för sig, jag känner typ inget heller på den här. Eller så är bara Elvira riktigt vek. Kan det vara det? Alltså jag tror fortfarande det är så här. Det känns som att hon var ganska vek. Jag förstår att du känner. Ja. Vem bara tappar ut på nudlar innan det här? Men det var typ värre på den hon tappade ut på. Är det så? Jag är ju också inte en tävlingsmänniska så hade jag verkligen liksom... Ursäkter! Oj, nu växer det lite. Nu bara slog det till. Tappa ut! Alltså runden. Jag vet också inte vad jag gör om jag tappar ut. Då är så här videon över eftersom det här är en rankningsvideo. Det är jätteroligt, då fortsätter jag. Jag tar över din kanal helt. Det är roligt, det är så här, det är 5 nudlar kvar. Alltså det är så här 20 minuter av dig då på kanalen. Alla bara klickar av direkt. Bara... Nu börjar det komma i näsan för mig faktiskt. Mm. Den är ju inte en efterbitare den här. Vad ser jag alltså. Ja, men känner du nu? Men lite mer. Där är vi done. Är det här räknas det här som att jag ätit? Det blir lite nudel. Ja, det är okej. Nudelbitar kvar. Det här var, den var starkare, upplevde jag. Men också godare, tyckte jag. Ja, det håller jag med om. Den var mycket godare. Jag tycker curry var jättegod smak. De här hamnar typ först i rankingen. Jag tycker du håller med om det, för den kommer ändå före carbonara för dig. Det håller jag med om. Ja, så att, ja men vad härligt att du håller med. Men jag tror de flesta kan nog äta den här. Och sen blir ni slagna i efterhand. Man tror så här, man bara, det här var ingenting. Och sen så kommer det verkligen så här sista minuten. Mm, exakt. Det kommer också kännas på vägen ut. Nästa smak på nudel är återigen hot chicken flavor ramen. Denna med smak av kimchi. Här får man vad jag tror är torkad kimchi att ligga i vattnet. Och så får man den här starka såsen. Och när det här är ihopblandat hamnar denna smak på 4000 Scoville. De ser jävligt goda ut måste jag säga. Ja, visst krämiga och härliga. Just nu, man ska inte ta ut saker i förväg, men jag känner inte att det känns så starkt. Det var det jag trodde också, men sen kommer en liten efter. Åh fy fan, är det en sån? Det här var jobbigt för halsen måste jag säga. Jag känner mycket i munnen, det är där den brinner för mig. Och fy, nu börjar det snart när man bara säger saker för man lider. Jag känner också, vi är på väg dit. Är det här godkänt? Absolut. Du är godkänt! Du är godkänt i den här kategorin. Ja, det börjar faktiskt nu. Nu kommer, vi har varit så jävla kaxiga. Men du kan också fortfarande vara kaxig, för du är ju klara kategorin. Men det här var hemskt alltså.
Jag börjar svettas. Men kolla på det här! Ja, du är så jävla strång. Det kommer, det är liksom, det är fan, man tror att det ska kännas liksom jättebra när man är klar, men det är då egentligen man inser vad man liksom gjort mot sin kropp. Alltså att det här ska vara 200 skov i glopp, alltså förlåt, men det är ologiskt som fan. Det är så jävla orimligt att man ska känna så här mycket. De andra var ju ingenting, nej, det kände nej, jag. Alltså, det är så vanliga snabbnudlar på Ica som vi åt innan. Ja, inte riktigt, men jag förstår vad du menar. Jämfört med det här. Ja, det här var... Men det här är också en rankningsvideo. Ja. Så vart skulle du säga att kimchi-nudlarna hamnar i rankingen? Jag känner spontant, den här är sämre än curryn, men bättre än carbonara. Det håller jag med om. Det där var en jättebra, alltså ja. Ja, men vad härligt. Då skulle jag säga att den här hamnar efter curryn och efter bönorna i rankningen. Precis, det hon sa. Mm. Bönorna som jag minns. Nu kommer jag över till nästa kategori. Yes! Nu känner jag ändå att livet kommer tillbaka. Har du recoverat redan? Ja, det brinner bara läpparna. Men wow. Nu kör vi. Nu slutar nudlarna ha en extra smak, utan nu är alla bara hot chicken flavor ramen fast med extra styrka. Här får man stark sås och så lite sesamfrön och sjögräs att lägga på toppen. Med den här nudeln har vi rört oss upp på 4404 Scoville. Det här ser dock ut som vi kommer dö. Alltså vi ser det här. Den här luktade brutalt ska jag säga. Det var typ så här. Ja, det luktar bara starkt. Ja. Det luktar som att man inte ska äta den. Jag tycker att ni borde nästan tumma upp om ni vill att Bea ska äta någon galet sjuk korv. Jag vill inte. Nej, liksom, det är inte värt. Den hade jag behövt så många tummar upp för att jag ska äta. Men om vi får... Jag kommer nog bara dö. Alltså jag tror 8000 tummar upp. Då äter jag den. Och det tror jag inte händer, så det känns skönt för mig. Tumma sönder den här videon nu, för jag vill att hon ska äta den där korven. Tumma gärna inte sönder. Då kör vi. Men fan, man är nervös. Ja, jag börjar känna att nu är det press för mig här. Det är för att du nämnde den där korven. Du får skylla dig själv. Ja, jag vet. Okej, skål. Skål, ja. Det här börjar jag trycka på. Jag märker ju att det finns liksom inte lika mycket energi hos mig. Utan det är mer... En stark... Jag kan inte riktigt tänka nu, så jag ska inte säga någonting. Jag vet inte, det är en annan styrka. Men den andra upplevde jag var starkare, men jag vet inte. Men det här kanske bränner på ett annat sätt då? Ja, är det det? Men vi tror att den ska brinna. Är det det? Brinner den inte egentligen? Alltså, jo, jag har jätteont. Ja. Den brinner absolut. Den är inte mild. Nej. Jag tror fan det här är en afterburner, för nu känner jag att hela mitt ansikte är on fire typ. Känner du inte? Jag känner munnen, men inte ansiktet. Jag blir bara mer så här. I magen börjar jag känna det. Man mår jättedåligt. Ja, det kan jag säga. Men high five. Fan vad imponerande. Man blir lurad av den här tror jag. Ja, för nu. Ja. Nu gör den jätteont. Det är väl liksom bak. Ja, känner jag smaken. Ja, verkligen. Det är Vad känner du av smaken då? Jag kommer inte ens ihåg smaken. Det här var ju kycklingsmak. Okay. Inte för att man känner någon jävla kycklingsmak. Nej, absolut inte. Den smakar bara starkt, skulle jag säga. Om det finns andra smaker så är det inga smaker jag känner. Ja, jag vet det. Det här var lite tråkigt nästan. Det var styrka men ingen smak. Men den är god, den var bara inte lika spännande som de andra. Nej, det var nog lurigt med den som man inte gillar riktigt. Nej, och den här efterbrännan, inte värt det för vad man fick i smak. Därför hamnar den längst ner. Jag ska vara helt ärlig, jag tror att jag... Va? Du gör det? Jag vet inte vad som händer, men jag mår inte bra alls. Mitt självförtroende, jag äter en korv som har 2 miljoner. Men jag kan inte nudlar som bara, vad var det 4000? Ja, men tack, wow, vilken stark insats. Nu får du gå och vila dig och... Slog jag Elvira, hon tog 2. Ja, det gjorde du. Och du är ändå på, vad blir det här? Där är ju 6an. Men den här finnen rör sig vidare. Ja, hon är strong alltså, riktigt strong. Man skulle inte kunna tro det.
Men vi ses vid nästa nudel. Det här är den sista nudeln innan extremhöjningarna på nudlar börjar. Det här är Hot Chicken Flavor Ramen Stew Type. Och till den här får man pulver och stark sås. Och nu börjar det bli starkt på riktigt. Den här ligger på 4705 Scoville. Aha, då sitter man här. Jag är skitnervös. Skål! Det här känns inte bra längre. Och den här brinner bara på alla sätt. Det här gör så ont. Okej, en till. Och satan. Satan. Varför fortsätter jag äta det här? Aj. Jag vill bara säga att jag sa att det skulle komma ut en frågesport den här söndagen. Men som ni ser så är det ju här videon ni får. Och det är för att frågesporten börjar nästa söndag på kanalen. Men start nästa söndag så kommer det komma en frågesport på kanalen som jag programleder. Och frågesporten är så jävla kul och här kommer en trailer. Hej och välkomna till frågesportprogrammet Dummast i Sverige. Frågesportprogrammet där det såklart handlar om att veta så mycket som möjligt och svara rätt på frågorna. Men de som tar sig vidare, det är inte de som kan mest utan de som kan minst. Så det här är alltså frågesportprogrammet där du vill svara rätt men inte vinna. För då är du dummast i Sverige. Jag visste att ni inte kunde få mig att se dum ut. Inte en enda gång under programmet har jag sett dum ut. Get excited! Jag fattar inte vad jag gjorde. Och fy fan vad dåligt jag var. Jag får dricka vatten. Jag vet inte hur jag är just nu. Och ska jag vara ärlig så känner jag ändå, den var stark när jag åt den, men den lägger sig. Den förra kändes nästan starkare i efterkick. Den här var mer stark direkt. Och nu i efterhand känner jag att den ganska snabbt försvinner bort. Men alltså jag skulle inte kunna säga någonting om smaken på den här. Alltså det enda jag tänkt på var att den var stark. Men alltså det var väl gott. Eller det var bara smärtsamt. Jag gillade dock nudlarna mer på den här. Det var lite trevligare form på dem. Så jag skulle väl säga att de här hamnar ett steg över de som var hot chicken. Då går vi över till nästa. Jag kommer dö. Det har blivit dags att testa Hot Chicken Flavor Ramen gånger 2. Och denna smak når upp till hela 8808 Scoville. Så det har skett ett rejält hopp här. Frågan är nu, kommer jag klara det här? Det här var den jag inte klarade i Tones video. Det här var den jag tappade ut på. Nej, jag är rädd. Jag är livrädd. Okej, det är bara att göra. Oj, jävlar i helvete. Åh, jävlar i helvete. Jag tror inte ens jag kan känna känslor längre. Jag känner ingenting längre. Det här är inte mänskligt. Jag vill inte, min kropp säger nej. Det säger stopp. Okej, vi kör. Jag är ledsen att jag inte kan prata så mycket just nu, men jag försöker kämpa med att leva. Jag har panik. Jag har fullständig panik. Det här är så jävla ont. Nu. Det gör liksom ont på ett sätt jag inte ens kan förklara. Nej, alltså nej. Kommer jag. Nej. Jag kommer börja gråta tror jag. Nej, jag klarar inte det. Nej. Jag ger upp. Den här är för stark. Alltså det här är min gräns. Det enda jag kan säga om den här är att den är för stark. Den smakar inte ens gott. Den smakar bara starkt. Den här placerar jag sist på skalan baserat på att den är oätlig. Det känns som liksom det ultimata sättet att komma längst ner på en lista på rang. Vänta, vad säger jag? Oh my god. Men jag tänker så här, vi kan inte avsluta videon utan att jag har testat den sista nudeln. Nu ska vi testa en nudel som är dubbelt så stark som den här. Nu ska vi testa den allra starkaste bulldaknudelsmaken som finns. Hot Chicken Flavor Ramen gånger 3. Denna nudel är uppe i hela 13200 Scoville. Och låt oss nu se hur jag reagerar på den här sjuka hettan. 13200 på Scoville-skalan. Och det är någonstans där jag inte vill vara. Men nu kör vi.
Och jävlar i helvete! Jag tar några extra tuggor för att jag älskar er som tittar på mig. Ja, det där ångrar jag djupt nu. Men just det, jag har ju redan tappat ut. Det här var fullständigt hemskt. Aldrig i mitt liv skulle jag utsätta mig för det här. De här hamnar sist. För att de är de mest oätliga. Och nu känner jag att jag brinner inifrån. Och nu har jag rankat alla buldaknudlar som finns. Och fy satan, det är så ont. Alltså typ alla de här nudlarna var goda. Vissa var bara mer ätbara än andra. Och vinnaren, det var den här nuden. Jag har förbränd hjärna för att komma ihåg vilken det var. Men denna var det. Och sist ut kom den här och alla dens starka kompisar. För det är helt sjukt. Det där ska liksom inte finnas. Jag mår jättedåligt. Nu ska jag låta min kropp få läka länge. Och så ses vi nästa söndag när det har blivit dags för frågesportprogrammet. Och nu menar jag det verkligen. Ah, ha det så bra, så ses vi nästa söndag. Hejdå!